Vi ska. Svartklubb. Göteborg om 18 dagar. Polen vinner. Vad säger han? Vart är vi någonstans, Anton? 14 mil från Göteborg. Hur vet du det? Det kan inte vara, vi har ju nyss. Så där. Bara traktor. Vad är det då? Oh, fuck you! I'm gonna take you down. Vad fuck är det här? Ja, men vi åker dit då. Gött. Ja, du är ute nu. Ja, men då letar vi upp dig. Bra. Så är vi, saker. Där. Ner. Här. Se på. Ja, det är fint.
Nej, för fan. Gud, det kommer att mixa det här. Jag är så jävla skitnörd. Klockan 6:30 i morse i trappen, då kommer man ut och bara, det är lite kallt här ute med nörden här, vet du. Vad säger du? Jag tappar ju linsen. Don't do that. Hur fan kan man tappa en lins? Har du testat? Att tappa en lins? Har du testat linsen? Ja. Det är slut. Jag tycker om att du är så äventyrlig. Det gillar jag också, en bra man. Jag skulle vilja ha 3 cheeseburgare och 2 Big Mac och Company. Nej, stora menyn. Och den ena ska vara stora menyn. Ursäkta? Nej, stora menyn. Säg det åt dem. Stora menyn? Ja. AB Anfall.